mot laghögen. Marcus Demort är inget man skojar med. Hallå där! Välkommen till den här filmen och välkommen till den här liven. Förhoppningsvis så kommer jag låta den här liven vara kvar. Det är Falconöl, lättöl, alkoholfri, dessutom alla tiders. Jag behöver några stycken som kan hjälpa mig lite att ta reda på vem som leker och driver och ljuger och trollar mig. Allt det här kommer att göras på Skype. Och jag vill att ni som kanske kan hjälpa mig lite på traven. För jag vill verkligen ha hjälp. Nu ska vi se här. Emma Jonsson. Välkommen. Nej, Jonasson var det. Jonasson. Jag sa Jonsson. Som sagt så. Jag skulle vilja ha några stycken som kanske kan hjälpa mig lite på traven. Att försöka lista ut vem som leker och driver med mig och trollar. Och den personen som hjälper mig ska såklart skicka en print till mig också så att jag kan se resultatet. Det är en snäll vägledning som ni hjälper mig med. Och ni ska fråga ut såklart de här personerna. Ganska många grejer. För jag vill inte ha otur i tjejer. Jag vill inte ha otur. Och jag vill inte ha trollen efter mig. Och såna här saker i hela livet. Jag vill bli av med dem. Och även om jag är från YouTube nu. Så håller de bara på. Liksom bara liksom gör det värre. Och rask jävla. Dåra, alltså han är ju inte ett dugg bättre. Så att jag vill i alla fall ha er hjälp till att försöka hjälpa mig lite. Fråga ut vissa personer på Skype åt mig. Vara som en liten moderator. Jurymedlem. Som fiskar. Om personen är bra eller inte. För jag vill verkligen ha en framtidspartner, men det verkar ju som om alla hela jävla Sverige leker och driver med mig. Snart får jag slaghöken också. Så
För jag kommer inte ha tid med direkt att kolla upp de där sakerna. Så att, och jag är ingen dålig, jag är ingen bra ljugare heller. Jag vill ha hjälp. Hallå. Så är det. Alltså, jag vill verkligen och jag behöver verkligen hjälp. Jag vill inte hamna hos trollfittorna en gång till. Tack. Marcus de Morten.